Lalalala. Klara, färdiga och tryck. Ja, det var bra det. Klara, färdiga, tryck. Ja, bra det! Woo! Det var snyggt! Väldigt bra gjort! Väldigt bra gjort! Oj, oj, oj! Det var väldigt bra! Det var bra du! Klara, färdiga, tryck! Knashund! Är du knashund? Är du knasig? Tack. Ja, jag vet. Tack. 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 Tack, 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 tack. Tack. Färdiga, tryck. Ja, där. Bra du. Det var bra. Det var bra. Det var jättebra. Oj, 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 oj. Tack. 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 Klara, färdiga, tryck. Bra, duktig du var. Den var jättebra. Den var bra. Det var bra. Man skulle haft handskar på sig. Man skulle haft handskar. Nu ska vi testa det svåraste.